Så, fantastiskt kul att vara tillbaka efter den här märkliga sommaren. Vi kommer att fortsätta där vi slutar och det är att prata om features och functions som vi tycker är viktiga om man ska jobba eller ha en engagement-plattform. Och det som är i ropet väldigt mycket nu och det som vi märker våra kunder efterfrågar, det är just videokanaler. Att kunna öppna upp en videokanal mot sina konsumenter. Och video, det är inte något nytt. Vi har haft det sedan början. Vi byggde vår plattform. Men varför har det blivit så i ropet just nu? Ja? Jag tror lite grann att många som kanske har jobbat i en organisation som varit geografiskt spridd eller jobbat internationellt och nog varit ganska vana vid att använda video som form av en mötesform då. Och sedan så kanske man som privatperson använder video mer som FaceTime med släktingar och vänner. Men under pandemin så är det ju många som dels har man blivit mer van vid att använda video, men framförallt så har man också upptäckt då att nu kan inte vi göra affärer på samma sätt som vi gjort tidigare. Hur kan vi virtualisera exempelvis personal som finns i butiker? Eller hur kan vi virtualisera personal som tidigare kanske träffades fysiskt? Det kan vara människor som jobbar som rådgivare i olika former, som kom ut och hade exempelvis pensionsrådgivningsmöten. Det kan ha varit skadereglerare som gjorde besiktningar och även myndigheter och människor på kommun och så vidare. Så att jag tror att efterfrågan har kommit lite grann om att vi har tvingats att använda mer av digitala tjänster, men vi har också upptäckt nyttan. Ja. Och hur pass smidigt det många gånger är rätt använt. Och kanske vara förberedd inför kommande liknande kriser. Absolut. Så att en oerhört spännande kanal. Ja. Och så, precis som du sa, som vi har haft ganska länge, men från business-sidan till konsumentsidan så har den inte använts speciellt mycket. Och det vi ser nu är lite grann att det finns ett antal aktörer som är ganska offensiva och som pushar väldigt mycket för video. Och där det handlar mycket om att kanske virtualisera butikspersonal då. Och även givetvis lite andra use case då. Förr var det chatbot alla skulle ha, nu är det video alla ska ha. Och där finns såklart några fällor, vi ska höja några pekfingrar. Det är klart man ska använda video, men det kanske finns vissa saker att tänka på där. Vad har du? Vi brukar alltid försöka göra det, att vi uppmuntrar ju digitalisering, vi uppmuntrar ju nya kanaler, men just precis som du säger, att man stannar upp lite och att man funderar inte bara över ett enda use case som verkar vettigt, utan att man tittar på helheten utifrån, vad är det för typ av kunder vi har, vad är det för kundresor den här kunden kan göra, och under de olika kundresorna så finns det sannolikt olika behov för olika kanaler. Ja. Och olika kanaler har ju olika styrkor också, beroende på vad det är man ska göra. Ja. Och är det så att du bara skaffar dig en ren videofunktion, då har du liksom inte möjligheten att både på ett enkelt sätt och sömlöst byta mellan kanaler. Om du till exempel är butikspersonal som ska hjälpa digitala kunder, så måste ju inte alltid video användas. Nej, det låter dyrt också, för det är en interaktion ju. Absolut, och du kanske kan lösa ärendena på ett smidigare sätt genom att till exempel texta. Ja. Om jag skulle sälja en bil till exempel, eller något väldigt dyrt, så kan det kanske vara ett use case. Eller hur? Och sen en annan sak som man kanske inte funderar över, det är ju att människor som till exempel befinner sig i en butik, de har ju ett liv där. Ja. Med kunder som kommer in, även om vi har de här tiderna vi har nu, så kommer ju människor in i den fysiska butiken. Och hur vet du då att den här personen i butiken är tillgänglig för video? För erbjuder du kanalen, men den aldrig liksom är tillgänglig, så kommer den ju uppfattas väldigt negativt av kunderna. Så att då behöver du ha en plattform som både kan se helheten, inte alltid använda video utan kunna sömlöst växla mellan till exempel digital voice, chatt, video. Men du behöver också ha förmågan att till exempel kunna schemalägga. Ja. Så att det du gör är att du erbjuder människor som är digitala en schemalagd tid då de träffar någon i butiken via exempelvis video. Och då vet du dels vad ärendet handlar om, så att personalen kan vara förberedd om det är liksom en stor butik eller en kedja som har väldigt mycket produkter. Men du vet också vid vilken tidpunkt det här mötet kommer ske. Vilket gör att du kan optimera din personal och alltid se till så att den här digitala kunden faktiskt får hjälp. Och det är ju
jätteviktig funktion i en plattform som väldigt många av de här rena videotjänstleverantörerna givetvis saknar. Ja, att kunna helt enkelt välja den kanal som är effektivast just då. Och det är inte alltid video kanske. Precis, så ska du då köpa en sån lösning och sen så ska du upptäcka att okej, men vi behöver lägga till chatt, vi kanske behöver lägga till co-browsing och schemaläggningsfunktionerna då. Ja, men då har du helt plötsligt en jättekostnad för att utveckla det istället för att skaffa en plattform som har helheten redan från början. För de här aktörerna som vi ser nu som säljer video, de verkar till företag för kommunikation med konsument, de verkar väldigt isolerade som silos, liksom, disconnectade från det andra flödet utav kundsupporten. Absolut. Och det är ju så att du kanske kan köra video ibland, men det måste inte alltid vara video med en person som befinner sig i en fysisk butik, om vi pratar retail till exempel. Men det finns ju en massa spännande use case, både inom försäkringsbranschen och bank och retail och så, inte bara utifrån ett försäljningsperspektiv utan också att kunna hantera returer. Att istället för att behöva skicka tillbaka en trasig vara så kan jag koppla upp mig med video och visa och så kan vi göra en direkt retur utan att behöva ha hela hanteringen med att kunden behöver skicka tillbaka sakerna. Som ni hör så finns det ju anledning att komma tillbaka i det här ämnet och då kan vi kanske titta på lite specifika use case där man skulle kunna använda. Nu var det mer lite allmänna råd att tänka efter innan man investerar kanske i video. Det måste ju svänga med resten av systemen. Tänk helhet. Ja. Gör inte om samma misstag som många gjorde med chatbot. Hoppa in i en enda kanal och sen så kan man inte hantera överflyttningar emellan till exempel. Nu får ni ha det så bra. Till nästa gång, ta hand om er så ses vi. Ha det så bra. Tack, hej. Hej då.